God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det tisdag, klockan är 10:10 och det är den 4 februari för 17. Och jag har vaknat. Jag skulle ha vaknat klockan 9, det är ju liksom mitt mål. Men jag vet inte hur jag lyckades somna om. Jag minns faktiskt inte, jag måste vara skittrött. Jag vet att igår så somnade jag verkligen så här snabbt. Men det ska vi följa med idag. Jag är så taggad, det ska bli skitmysigt. Ja, Carl han är på jobbet. Han jobbar denna veckan, alltså att han kommer hem på eftermiddagen och kvällen. Så det är väldigt skönt. Men vi är hemma själva idag. Jag och Alfons. Alltså han är så lekig. Han är lite på lekhumör nu. Men just nu håller han på och sansa sig lite. Han har varit på mig ett tag nu. Ska jag inte ljuga om. Men det är väl så det är när man är en liten kisig kattunge, va? Och han pratar så mycket. Alltså, vi har ju bondkatter hemma hos mina föräldrar. Och de har ju liksom inte pratat så mycket som han gör. Han pratar skitmycket. Är du bra på att prata? Det är väl dags att gå upp, tänker jag, med tanke på att jag sov en timme till som jag inte skulle ha gjort egentligen. Alfons, ska du upp? Eller vill du ligga kvar? Alltså han är så besatt av mina armband och det är inte det roligaste. För att när han försöker få tag i armbandet så slinker min handled med i bettet. Och det gör ont. Det gör ont liten. Va? Alfons, han är väldigt rolig för att han har liksom typ inte något konsekvenstänk. Ligger han liksom vid en kant så han bara lutar sig bak och så ramlar han givetvis ner. Tokstale. Och han springer in i väggar och in i saker och ja, nu är han väldigt efter mig. Jag tror att jag ska fylla på hans mat. Är du hungrig? Jag tror, oj han är liggfull. Han är hungrig tror jag. Usch, det är lite regnigt idag. Igår så hade jag min bil inne på lagning. Det var bara under dagen. För att jag har så här en tvåstegs lagning på min bil. Så den första lagningen var igår. Som bara var över dagen. Och sen nästa lagning är i mitten av mars. Och då ska min bil vara iväg i 5 dagar. Så jag har lite så här samtal som att jag måste lösa gällande hyrbil och skit. Vi höll på lite med det igår och sådär. Men nu måste jag ringa försäkring och allt sånt. Alltså jag är så rädd för att prata i telefon redan som det är. Han har ätit upp all mat i natt. Alfons, har du ätit upp? Kolla här. Ett snustort ju. Jag måste säga att han äter ju bra. En riktig glupsk. Jag vet inte, något jag undrar så här. Det är för att på matpåsen så står det så här rekommendation över hur mycket man ska ge. Och för han då, han är 3-4 månader på den här skalan. Och då står det att det ska vara 61-66 gram. Men vadå, behöver jag köpa en våg? Eller finns det något så här, är det typ lika mycket som ett decilitermått? Eller, ja du är hungrig, jag vet. Så vet ni det, snälla hjälp mig med det. Vi har lite disk och sånt från igår. Alltså vi hade världens godaste lilla efterrätt. Jag ska visa snart. Ja, är du hungrig? Nu ska jag fylla på ditt vatten. Det är bara vatten. Ja, gott. Igår kväll så gjorde vi jordgubbar doppar i smält choklad. Och ni bara, var det du skulle visa? Men jag har faktiskt inte ätit det innan. Och inte Carl heller. Men oj vad det var gott. Dock så hade vi, alltså vi hade en halv kaka mjölkchoklad. Och sen så hade vi kvar en sån här japp. Och det var lite knepigare med jappen. För att den har ju typ någon sån här fyllning. Men det blev väldigt bra nu. Då har vi ätit ur den här. Men ni ser ju de som är kvar. Och det är ju givetvis de som är fula. Men oavsett hur de ser ut, alltså det var så himla gott. Och sen så har vi vindruvor och honungsmelon. Supergott. Och sen något jag måste tipsa om.
det här. Rostad majsen från Willys. Alltså det är så fruktansvärt god. Och alltså det är ju ett rent rån att köpa i naturgodisavdelningen. Och det där, alltså jag har ätit de där så jag var liten. Alltså de är så goda. Mm. I alla fall. Och sen igår så vi lagade lite mat på kvällen. Så att vi har inte hunnit göra ordning här. Så jag tycker att vi gör det på en gång. Det är lika bra liksom att få ordning det på morgonen. För att jag får lite stress ändå när det ligger massa här. Jag ber dig stanna kvar, för jag kan ge dig allt jag har. 100 frågor, inget svar. För jag ramlar nu. Vi tappade greppet, jag vill bara ha dig nära. Så där känns skönt med någorlunda rent, häst och disken på tork. I detta fula kök. Nej, men alltså ni fattar inte hur sugen jag är på en ny lägenhet. Igår, nu ska vi se, jag ska sätta igång diskmaskinen också. Igår så fick vi ett meddelande om en lägenhet som fanns. Det också var det en tvåa och vi är ute efter en trea. Men det är ändå kul så här att det är lite på gång. Och så, jo, sen så var det ännu en till lägenhet som jag tror var en trea. Som de skulle höra av sig för att vi kunde gå på visning, för det var redan som skulle gå på visning. Så det är ändå lite på gång kan man väl säga. Dock så har vi ju absolut inte hittat någonting, men alltså såhär. Jag tycker bara att det är kul att typ gå på visning och så här. Jag ska bädda sängen för 17. Det är också ett mål jag har. Bädda sängen varje dag. Alltså ser ni vilket bra ljus det blev när vi bytte lampor? Jag ska visa er, för att vi har bytt i badrummet, i hallen och så har vi det ljuset även i köket. Hjälp. Nej, du. Hjälp, han är lekig. Här. Och sen här. Nu är det dock ljust, men nu förstår jag grejen. Ni ser ju här. Det är ju inget gult ljus. Det är skitbra. Här har vi i hallen. Och sen går vi in i badrummet, dock, alltså den lampan som är över där, den är fortfarande gul. Men den övre lampan, den är inte det, så att ni ser. Och sen då in i sovrummet också. Vi har bara vardagsrummet kvar. Det måste jag se till att jag och Carl sätter mig ner och beställer lampor. För att, eller vad säger man? Glödlampor, ledlampor, vad det nu heter. Ledlampor. För ni ser här, det är jättegult. Och sen så går man ut här. Ja, det är verkligen stor skillnad. Vad var det du sa när du stack om att leva och lära? Vet att du vet, men nu går du bredvid någon annan. Ser att du ser hur du går när jag ber dig att stanna. Vill du veta vad vi måste göra? Titta, fint ändå. Jag tycker faktiskt det blir fint. Med lite blått, det känns väldigt så här sovrummigt. Jag har så här lite problem med mitt örhänge på den här sidan. Så jag vet inte om ni har tänkt på det, att det är en liten prick där. Det är för att det är sår där som jag håller på att behandla. Det blir liksom alltid så på mig när jag tar nya hål i öronen. Alltså jag minns detta ända sedan att jag var liten och tog mina första hål. Då var jag liksom 6 år tror jag. Ja, det måste jag ha varit. Och alltså jag hade problem med de hålen i ett år minst sen jag tog dem. Och sen efter det året med en massa problem så har jag aldrig haft problem med de hålen igen. Jag tror att det är lite samma sak med det här. Jag vet inte, jag tror att bara min hud har så här en skitlång läkningsprocess eller någonting när jag tar hål. Och nu har jag liksom haft flera hål under en kortare period. Liksom jag har ju tagit 2 till hål här, 2 till hål här på typ, när var det? Alltså under liksom 2019. Så att alla håller på att läka samtidigt. De här två är ändå helt okej. De här har jag inga problem med. Lite ömma ibland när man har sovit på dem, men det är ju inte så konstigt. Men de är inte så här
infekterad eller såriga, men lite ömma i alla fall. Så att de har ju kommit längre i läkningsprocessen än vad det här gjort. Det också var det här nog... Var det här den senaste jag tog örhängen i? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men jag vet också att när jag var liten så hade jag ett öra som var värre. Och tog längre tid att läka än andra. Och jag tror nog att det måste ha varit det här örat. För det är det som är efter nu också i läkningsprocessen. Men ja, det är bara att rengöra och sådär. Det blir då bra, annars får jag ta ut dem. Det blir inte så mycket mer än det. Så, men jag vill liksom inte ta ut dem nu. Utan det är inte så illa liksom att jag måste ta ut dem. Jag ska faktiskt köra den här masken. Den har jag använt på ett tag. Så kallade blodmasken. Jag kan ta och länka den i beskrivningen om ni vill testa den. Den är faktiskt väldigt bra. Men man ska inte använda den för ofta. Då är den väldigt stark. Oj, nu ser man att det börjar löddra. Jag har inte sköljt bort rengöringen så bra. Men då löser jag det efter det här. Ja, man ska inte använda den så ofta. Alltså typ 1-2 gånger i veckan kanske. För att den är stark. Jag typ aldrig sminkar mig, speciellt så här mycket. Det känns overkligt. Jag känner mig så jävla babe. Nu skulle jag åka hit, jag ska sätta mig framför. Bebis! Nej! Nej, är du? Fy! Säng, jag har en liten lounge här, vet du. Här sitter vi och äter. Sådär, lite fräsch i huden. Och alltså jag älskar verkligen att ta tid på morgonen och kvällen att rengöra ansiktet och toner och krämer och serum och oljor och allt sånt där. Jag tycker det är så mysigt. Så. Nej men huden känns så himla fräsch nu. Eftersom att jag ska åka och göra fransarna så kommer inte jag kunna sminka mig nu. Så jag tänker att jag kan fixa mig lite sen så att jag ser lite vaken ut. Alltså ofta så sminkar jag mig inte så här för att. Ja, jag måste se snygg ut. Utan det är så här för att när jag sminkar mig, då känns det som att jag är liksom put together. Och jag blir typ pigg av det av någon anledning. För att går jag runt i typ det här, då blir man liksom så här slö. Nu ska jag åka till min franstid och jag har på mig det här. Detta är cargo-byxorna från min klädkollektion. Även kappan därifrån. En vit topp. Och mina New Balance-skor. Så... Nu drar vi. Ska du låta någon annan förstöra? Hur kan du veta om du aldrig någonsin har ramlat? Kan du ge dig? Det brister snart. Alla såren du mig gav. För jag fick dig att må bra. Jag har gjort att du vill, vad mer kan du begära? Klockan är 10:50 och jag är klar med mina fransar och sitter nu i bilen på väg hemåt. Och det är ju dags för lunchtid, eller lunch har redan varit och jag har inte ätit lunch. Så att jag tänker att jag ska förbi typ City Gross och köpa lite mat för en lunch. Och jag är skitsugen på att göra min sån här laxpasta-sallad-ish. Jag har, alltså det är liksom en av mina favoriträtter och det är så himla simpelt att göra. Så jag ska köpa det. Lax och sallad och gurka. Sen så behöver, det här måste jag skriva ner också kärnan. Sen så är jag skitsugen på att baka bullar. Jag vet, jag tycker att det är supermysigt att baka och sådana saker. Men jag vet inte, det har inte blivit av så mycket på den senaste tiden. När jag var liten, alltså ni fattar inte hur mycket vi bakade hemma hos mig. Och jag har aldrig bakat bullar innan. Men jag vet att när min mamma gjorde det när vi var yngre, alltså de var så fruktansvärt goda. Och det här är typ att kul att göra, tänker jag. Någon gång måste man ju göra sina första kanelbullar. Dock, alltså jag gillar inte bullar som man köper i butik. Jag tycker inte alls att de är goda faktiskt. Det är bara liksom så här när man gör egna bullar som jag gillar dem faktiskt. Så jag ska leta upp lite ingredienser också för det. Så tänker jag att vi kanske kan göra det typ senare ikväll eller någonting. Här har varit kul. Jag vet att jag har två paket också som jag måste hämta ut. På två olika utlämningsställen. Så jag får se när jag hinner det. Alltså jag har lite saker jag ska göra. Jag så också tänkte jag att jag skulle förbi en sån här kattbutik.
och köpa en kloksax och säga, men nu kommer jag på att om jag åker till Citygross så kanske de har det där. Jag vet faktiskt inte. Jag har nu skrivit en liten handlarlista och eftersom att det blev väldigt så här spontant nu med att jag ville göra, eller vill göra kanelbullar, så vet inte jag om jag har vetemjöl och socker hemma. Annars är det inte hela världen, så får jag helt enkelt ta och göra det någon annan dag. Men vi tar väl och går in helt enkelt. Jag trodde ju vi var de extraordinära. Vet att du vet, men nu går du bredvid någon annan. Ser att du ser hur du går när jag ber dig att stanna. Vill du veta vad vi måste göra? Ska du låta någon annan förstöra? Handlingen är klar. Hoppas verkligen inte att jag glömt någonting nu för kanelbullar. Då blir jag så besviken, för att jag vill verkligen baka det senare. Men nu bär det av hem. Jag känner verkligen att jag börjar bli låg nu eftersom att jag inte har ätit någon lunch. Så vi hörs helt enkelt hemma. Och då är det dags att göra mat. Har du sovit kanske? Ja. Du ser lite trött ut. Har du sovit? Du pratar så mycket. Okej. Jag ska först börja med att koka vatten. Så. Okej, sallad. Ägg. Pärlsocker. Jäst. Kanel. Lax. Det här ska Alfons få smaka på. De hade dock ingen klosax eller klicker. Så då måste jag till den där djuraffären. Smör. Och till sist gurka. Så det är väl bara att köttla igång. Jag ska lägga en av de här laxarna nu i ett sånt här bad. Varmbad. Hur kan du veta om du aldrig någonsin har ramlat? Lunchen var super duper god. Åh. Alltså det blir alltid samma grej när jag ska bestämma vad jag ska på mig för dag. Så att det här var när jag skulle iväg. Det här måste jag ta bort på en gång. Men sen så ska jag ta och sminka mig lite grann, tänkte jag. Jag känner att jag börjar säka ihop lite. Så då tänker jag, lite smink på, kanske jag känner mig lite piggare, vem vet. Och jag typ funderar på ifall jag skulle ut och springa idag. Men nej, alltså jag känner inte för det och då tänker inte jag göra det liksom. Utan jag är mer sugen på att vara här hemma. För att vi har varit iväg väldigt mycket de senaste dagarna. Vi har varit fram och tillbaka till att hämta bil och lämna bil. Och ja, det har varit väldigt mycket de senaste dagarna. Så jag känner att nej, idag vill jag bara vara hemma och jag vill baka mina bullar liksom. Så att då tänker jag att då gör vi det. Jag skulle så här blöta min beauty blender och titta vad jag råkade göra. Jag får sjutton slog av min lillfingernagel. Det gjorde inte ont eller någonting, men den bara tjuff flög av. Det hände mig aldrig att jag råkar slå av naglar. Men som tur är så gjorde det inte ont, det är ingen skada på nageln. Och jag skulle ändå boka en ny tid att göra mina naglar i veckan, så att det var inte hela världen. Känner mig lite fräschare. Jag tycker att det är kul liksom att piffa till sig lite. Som sagt, som jag sa, det gör att man känner sig lite piggare.
Ah, jag känner mig inte så pigg just nu faktiskt. Ska vi ta och göra de där bullarna nu eller? Eller vad tycker ni? Jag har ju som sagt aldrig gjort bullar. Så jag vet ju verkligen inte riktigt hur man gör. Ja, det är väl bara att testa och se vad som händer kanske. Okej, vi tar fram ett recept och ser ifall det är görbart. Oj, oj, alltså det här är verkligen high tech. Nej, jag ska ta och gå på toa och sen ska vi sätta igång med det här. Jag måste hitta en tofs också. Det är dags att sätta igång med det här. Detta kan verkligen bära eller brista. Alltså vet ni vad jag insåg nu? Med gästen, jag har köpt för lite gäst. Oh. Vad typiskt. Vad gör jag nu? Jag har liksom smält mitt smör. Ja, jag vet Alfons, det är typiskt. Ska vi springa iväg till ICA? Jag får nästan göra det. Ska vi gå till ICA och köpa lite gäst? Nu har jag ändå smält mitt smör, för jag vill inte använda det, eller hur får du inte med? Vi gör så. Försök två. Jag gick till ICA och såklart så var ju de här slut. Det fanns bara ett paket kvar, så det räckte inte. Jag behöver 50 gram. Så då köpte jag en sån här färsk gäst. Och nu måste jag ta reda på hur man gör med en sån, för I don't know me. Yep, alltså det här känns verkligen som, och luktar som mjukt gummi. Alltså det är så underligt. Alltså den här konsistensen. You call me a saint, but you know I'm a stranger, a willing and a... Nu har jag fixat degen och den ska nu stå och jäsa i 30 minuter. Klockan är ungefär kvart över 4. Så Carl borde komma typ om en kvart eller någonting. Skulle jag tro. 20 ungefär. Så det ser vi fram emot. Jag har fortfarande mina paket som jag måste hämta ut. Så vi får se ifall... Carl kanske känner för att gå en promenad eller någonting. Han är ju fortfarande besatt av Pokémon Go. Jag inte lite mycket. Men medan jag står och väntar på att den här ska bli klar. Det är 20 minuter kvar. Så måste jag ju berätta om mitt bästa kanelbulles minne. För att alltså, det här är väldigt nostalgiskt för mig. Inte att baka dem, men själva hembakade bullar. För att när jag var yngre, då så bakade min mamma kanelbullar ett tag. Och alltså de här kanelbullarna, jag har pratat om dem under hela min uppväxt sen hon gjorde dem. För att de var bara helt perfekta. De var egentligen inte gjorda alltså så som man ska göra. De var liksom sjukt stora. Och de hade så mycket av det här kladdet på med kanelen och det. Och de var lite åt det segare hållet. Och alltså ni förstår inte hur goda de var. Och när hon gjorde de här bullarna, alltså hon gjorde det i mängder. Alltså det hade så mycket bullar för att äta efter det. Och jag har liksom tänkt och pratat om de där bullarna i hela mitt liv. Sen hon gjorde dem. Hon har tyvärr inte gjort dem sen dess. Men oj vad trevligt det var när hon gjorde dem. Så mitt mål i livet är att återskapa de bullarna. En dag så ska jag lyckas. Men det blir nog inte idag. Vet du vad jag håller på att göra? Kanelbullar! Kanelbullar? Ja! Nice! Jag är ju livet, alltså det här, jag har aldrig gjort en sån här deg innan. Jag har inte heller gjort sånt. Jag har gäst och skit. Ja, man måste ju sälja. Ja, så nu ska jag vara där i typ 10 minuter till, sen kanske jag har lyckats med något. Enbart. Mm, han har varit lite jobbig. Jag har varit jobbig. Fast den här lugn. Men så är det där. Det här ska bli spännande att se. Ifall det blir någonting alltså. Nej men oj! Hallå! Kolla på det här! Det funkar ju! Okej, fyra. Något jag också kommit på det är att vi har inte någon sån här pensel att pensla på klägget. Så det är skitbra. Vi har inte heller en kabel för att kavla ut det här. Så det är också skitbra. Så då kommer jag på lösningen att vi tar en vas. Ja, det är liksom det enda jag har. Det är just det här med kanelbullarna. Alltså jag har ju aldrig gjort dem själv. Men jag har hört att de är väldigt goda. Så jag tänkte att jag skulle testa. Jag
could be making it hard. Titta! Klockan är nu 7:30 och vi ska åka och hämta ett paket. Och vi ska köpa mat. Jag älskar att vi såhär, vi hade tänkt laga mat men sen slutar vi inte köpa mat ändå. Det är som det. Men nu ska vi se, alltså. Den här kappan. Den är ju helt otrolig. Visst är den? Ja. Den är så himla nice. Jag måste dock klippa upp den slitten där. Det har jag inte gjort den. Så nice, och så är det bältet där bak. Babies. Åh, så fin du är. Nej, nu drar vi. Jag känner verkligen att jag har fått plus, nej, vuxenpoäng. Nu när jag bakat bulla. Eller snarare gammelpoäng. Vad vill du äta? Eller vad ska du ta? Pizza. Vad för pizza? Jag vet inte vad som styr. Jag vet inte. Smart grabb. Jag vet inte, alltså jag vill typ ha... Varför står den där? That's weird. Alltså jag funderar på typ antingen gyros rulle eller gyros tallrik. Det var länge... Tallrik? Jag tror det va. Jag tror det är lite roligare. Så vi ska till Time. Åh, oh, vilken söt hund. Och vi ska till nära dig. Nära mig. Nära dig, nära mig. Vilket tar vi först? Time. Time. Sen nära dig. Sen mat. Så jag ska kolla vad jag ska få pizza. Vi har nu hämtat maten. Här har vi mitt paket från Matilda Djerfs märke, Djerf Avenue. Och sen där bak har vi ett Naked-paket. Det är faktiskt skitkul för att det är det plagg som jag ska ge till min syster från kollektionen. Vad var det med? Lite andra storlekare plagg som jag ville ha. Och sen så är det ett av ringsätten som jag missade att få med mig. Så det ska vi kolla på. Nu ska vi se. Nu har jag... Det är för mycket i mitt huvud. Det har varit en riktig mysdag för mig alltså idag. Jag har bara bullar, jag har gjort fransar, vi ska äta god mat och... Kul att någon har ett kul jobb. Ja. Fast du gör mer nytta än vad jag gör tror jag. Det är lite awkward. Ah, där var en sås. Hur mycket sås fick vi inte? Den degen ser annorlunda ut. Ja, jag vet inte vad jag tycker och tänker om detta. Det ser inte så lockande ut faktiskt. Tycker du inte? Nej. Jag tycker att det ser bättre ut nästan. Det är inte gott alls som jag tänkte mig. Vaknat och... Så då, jag tänkte att jag skulle ta och visa er nu paketen. Då först Jeff Avenue. Jag har... en t-shirt därifrån, den vita, och sen så har jag den där fluffiga stickade tröjan därifrån. Och det ser himla bra kvalitet från flaggen, de är superduperfina. Och jag ville så gärna ha de byxorna, men de var slut när jag beställde förra gången. Men nu har de kommit in igen, så då slog jag till. Matilda Djerf är en av mina absoluta favoriter, alltså influencer-favoriter. Och jag tycker att det är... kul liksom att supporta någon som, alltså wow vad fina, supporta någon som, vad säger man, bidrar med något bra liksom. Man pratar jättemycket om så här mental health och sådär. Alltså färgen, jag trodde inte att den skulle vara så här snygg. Det är helt, ser ni? Nu hoppas jag att de här passade, jag tog ju storlek S. Det var lite svårt att veta så här vilken storlek jag skulle ta. Okej, jag sätter på mig dem. What? De passar, japp, nu är min mage som är uppsvullen för att jag har käkat, men... Men wow, titta! Sen, Naked, min kollektion.
bubble sleeve knitted sweater i SM. För att jag ville ha i större storlek så att de blev ännu större. Så att jag hade XS. Så jag tog båda dem. Och sen klickade jag hem structured knitted sweater i svart till min syster Ida. Och även den i beige. Detta är verkligen så här hennes stil. Simpla stickade tröjor och sådär. Ska se. Oj, där kom en till sån. Jaha, jag fick en till. Ja. Sen den här. Photoprint tee. I brun. Jag ser att det fattas grejer. Ah, ja, skitsamma. Jag får visa det som jag har i alla fall. Här har vi ringarna. Ah, jag fick två av dem. Ja, ah, jag fick ju olika storlekar. Ja, ah, jag ska ju... Oh, nu måste du... XS small ska jag ha. Här har vi dem. Nu ska ni få se. Så, nu ska vi se. Man får alltså med alla tre ringarna i det här setet. Så först... har vi den här då. Ringen. Kan man ha där exempelvis. Och cool. Sen har vi denna. Med så jättefin sten. Alltså jag älskar sådana här chunky rings. Alltså de är så snygga. Så och sen den här. Ser ni på den här? Hur snygg. Kolla. Så coolt. Vad säger du? Va? Ska vi kolla på något bebis? Oj, oj, oj. Det lät kämpigt. Vad är det? Åh, varför är det så kämpigt för? Åh, vi ska kolla på någonting snart. På plats. Är förbällen på plats? Den är på plats. Bra. Alltså den där motorn har jag oljat och kontrollerat för att Johnny sparar pengar till samhälligheten. Bara man tar hand om sina prylar så har man dem för hela livet. Bebis. Bebis har sovit. Och nu ska vi lägga oss i sängen och sova. Ligger du så bra där nu? Men du vet, vi ska ju ta bort... Vi ska ju ta bort det här. Vi får lyfta honom igen. Nu tänkte jag ta avsluta den här videon. Vi är alla väldigt trötta. Imorgon ska jag upp tid och ha ett Skype-möte. Eller hur, bebis? Ska du störa mig då? Jag tror du kommer göra det. Men jag hoppas verkligen att jag tyckte det var kul att hänga med idag. Jag tyckte det var supermysigt. Mina bullar blev faktiskt ett mästerverk. Så det var ju bra. Men ja, ta gärna och gilla videon om ni tycker om mina vloggar och sådär. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då! Hej då!